Jag säger rätt här nu. Då har vi Meck. Han spelar för Bredbandsbolaget, eller hur? Jajamän. Yes. Och Tungsten spelar då förstås för Kruna. Nu har Tungsten äntligen laddat färdigt. Så sätter vi igång de här skyltarna här. Och de gjorde självklart tvärtom. Så jag har dem på fel. Så overlayen är fel. Fan. Men medan vi drar in overlayen så kan jag då tacka Bredbandsbolaget, Combitech, Kruna, Telia, Fabrication Games och Fylla Fisken som är våra guldsponsorer. Och det är de som hjälper till att göra en liten pott på 38 000 kronor. Det är inte dåligt. Nej, det är inte dåligt. Så där, nu har jag äntligen... Amen, det är inte utav bra, till och med fantastiskt. Precis. Nu så att nu åkte min overlay ner och nu struntar vi den. All right. Så då får vi köra en 11 pool från Tungsten i alla fall. Och vi har alltså längst bort till höger vid Tungsten som röd Zerg mot Mech då, som är blå Zerg. Och Mech har alltså vunnit båda sina matcher mot både Froggy och Komojoro alldeles nyss. Mm. Tungsten däremot, han är en tung svit. Han är en tung sten. Ja, han är en tung sten. Han har torskat alltså mot Balkdog på just den här kartan i Dual Sight. Han har förlorat mot Tef och han har förlorat mot Thule från Combitech. Så att Tungsten är ganska sugen på en vinst nu. Absolut, det tror jag med. Får se vilket fall som helst. Röd Zerg, Tungsten. Båda två skickar ut sina overlords på kartan. Viktigt att hålla koll på sina motståndare här. Och overlords i den här matchen är ju väldigt, väldigt användbara. Det är svårt att ta död på enheter som är tidigt i matchen. Måste vänta tills man får ut en queen. Extractor rätt så tidigt för Mech. Vi får se hur mycket gas han kommer mina här. Han väljer att gå över 100. Så kan vi kanske förvänta oss någon form av... jag skulle vilja säga beningattack. Han, som sagt... 100 gas är ungefär där det är där gränsen går. För tar man 100 gas, då har man råd att uppgradera Zergling Speed. Och så kan man strunta i mina mer än så på ett tag och fokusera på att ta ut mineraler. Minar man mer än så, ja, då kan det vara mycket riktigt att man spelar någon form av binding-taktik eller roach-taktik för den delen. Och så var det 12 pool också redan. Så att, det, vad tror du? Tror du roaches eller? Jo, det ser ut. Nej, titta. Oj då. Det är roaches faktiskt, men han fortsätter mina gas här. Högst oväntat ändå av Mech, att det är Mech som ska ha den här rush-känslan. Jag trodde Tungsten skulle vara den som gjorde det här. Ja, vi får se. Än så länge så har ju inte Tungsten valt att lägga ner en expansion och nu kommer roach-waren. Så, vi ska se här, nu ska vi hålla koll här. Roach-waren på väg upp till Tungsten. Om det är så att Mech väljer att spela Bindings, så är Tungsten i ett jättebra läge. Oh ja. Det är den perfekta countern mot just Banelings. Men nu ska vi se. Han har en drone här. Är det så att han kommer expa med den drone istället? Ja, det är det. Så inga konstigheter här. Jag tror att... men jag gillar samtidigt det här spelet från Tungsten. Jag tror han kommer gå en riktigt kraftig roach push här. Men måste passa sig nu, för det är en hel del Zerlings här som Mech har. Och Mech kommer inte bara göra skada. Han kommer även att ta reda på vad det är som han spelar. Och det här är ännu viktigare än att göra skada i det här läget. Intel är så viktigt. Just information om vad motståndaren gör. Det spelar ingen roll om man dör eller inte gör någon skada med de här Zerlingarna. Han har gjort den skada han vill. Och det är att ta reda på vad motståndaren gör. Och försätta motståndaren i en situation där han är pressad mentalt. Ja. Och Tungsten kände frustrationen där. Fuck vad han tvungen att skriva. Jag tyckte att det var jättejobbigt att liksom motståndaren fick reda på det här. Och nu vet de, precis som du säger, att ja, roaches, okej. Okay. Precis. Och nu är det ju så. Nu kan ju Mech bara fokusera på att, precis som man gör här, försvara sig. Han ser det. Ingen expansion på gång överhuvudtaget. Det kommer vara en roach-attack på ingång. Det enda som Mech behöver göra just nu är att bygga Zerlings. Han får 4 stycken drones. Han får 5 kanske. 4 stycken drones fick han med sig där. Åh, vilken run-by. Oj, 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 vad effektiv run-by. Verkligen, det här är ett tufft läge just nu för Tungsten. Jag menar, han sätter upp en spinecrawler och jag känner samtidigt att spinecrawler i det här läget, alltså, det känns som en överdrift. Han borde det finns liksom 2 alternativ han har just nu, och alternativet nummer 1 som är att lägga upp en expansion bakom det här, det är svårare och svårare ju längre matchen går. Jag tycker han borde satsa mer på att bara försöka ta ut sin motståndare på en enda attack med massa roaches. Ja, jag håller med dig. Att spela defensivt samtidigt som man öppnar
aggressivt. Står min tankegång? Ja, inte upp en expansion, vilket han borde om han nu väljer att inte attackera. Samtidigt sätter han upp en spinecrawler, vilket är typ två roaches mer. Och just det, bara att parkera sina roaches. Och nej. Är det så att min dator... Jo. Det verkar så. Jag kan inte skriva. Vad konstigt. Jaha, spectators får inte skriva på waiting for players grejen. Nu kommer du tillbaka. Alltså att inte han parkerar roaches i rampen. Bara en sån beslut är såhär, varför gjorde du inte? Hade du gjort det så hade han mått så mycket bättre. Han hade ju ändå tre roaches ganska tidigt. Hade de stått i rampen på hold, då hade han aldrig kommit in igen. Men nu har han dödat alltså 6 stycken workers. Han fortsätter komma in och harassa. Och nu har han parkerat dem framför rampen. Det är inte nog bra. Han har kvar en liten ling in i hans bas också. Så han kommer kunna komma tillbaka om en liten stund och kolla vad som händer. Men Tungsten såg i förra omgången att han gjorde precis så här. Väldigt mycket roaches och valde att pusha dem med dem. Men han kom alltid i osynk. Han hade lite otur och han fick alltid motståndarens våg mot sig när han tryckte ut med sina roaches. Mm. Ja, nej men jag tycker det är lite... Jag menar, det är en bra tanke som Tungsten har. Jag gillar tanken på att verkligen gå starkt roach all in här. Men han måste vara bestämd när han gör det. Han måste verkligen alltså strunta i att någon spinecrawler. Du kör bara roaches och sen pushar du när du liksom typ 6 roaches eller något sånt där. Mm. Inte vänta runt. Jag menar, ju längre han väntar just nu, desto större övertag kommer Mech ha. Jag menar, Mech, han har ju lagt upp 3 stycken spinecrawler i sin egen bas. Så han behöver bara pumpa Surgnings just nu. Får han en bra surround på roaches när ute på kartan, så är det inga problem för honom att ta död på den här roach-armén. Först nu kommer Tungstens expansion upp. Och den är, nu är det snart 9 minuter in game. Jag vill säga att den är 8 minuter för sent. Ja, det känns verkligen så faktiskt. Ja. De har ändå fortfarande, Mech har inte överdrivet mycket drones. Han har alltså bara 7 stycken mer drones än vad Tungsten har. Men han har 2 fungerande i alla fall bas just nu. Det är någonting som inte Tungsten har. Och nu kommer en till drive-by. Han måste till rampen! Fort som fan! Ja, okej, han är inne i alla fall. Men den expansionen kommer ju försvinna nu. Ja. Oj, och ingen cancel på det där. 300 mineraler plus drones och 350 mineraler som säger hej då. Ah, det där hade inte Tungsten behövt. Nej, och du nämnde det också att han har ju faktiskt inte så himla mycket, många fler drones än sin motståndare. Ja, nu har han faktiskt dronat upp. Ja, nu har han dronat upp rejält. Men det är just det att han har valt att spela så många Surlings som han faktiskt gjort här. Jag hade förväntat mig att han skulle gå och försöka verkligen göra mer skada med de här Surlingsen. Men det är smart av honom att spela så här säkert. Men... ja, vi får se i vilket fall som helst. Drones som sagt, dronar upp hur mycket som helst. Det är just för att han känner sig så säker. Och har han bra koll just nu så kan han få riktigt... Ja, han kommer få en surround. En counterattack, precis som han gör just nu. Hela vägen in i Tungstens bas. Och där kommer han få sätta Tungsten i en tuff position. Nej, han hade behövt en roach till så hade han varit trygg där. Men nej, han hade bara 2 roaches. Alla rings kommer förbi, kommer ta sönder den här spankrollen. Och så många drones som kommer dö nu. Absolut, och jag menar det här är ju en vinna eller försvinna position för Tungsten. Han måste vinna och ta ut basens för Mech om han ska ha en chans just nu. För nu är det bara så, nu handlar det bara för Mech om att försvara sig. Han drar alla sina drone surveys, är även där roach och spinecrawlers gör så mycket skada. Tungsten har inte tillräckligt mycket roaches, mer surveys på väg in. Och ja, Tungsten har inte tillräckligt mycket på att kunna död på enheterna som forsar ut från Mechs bas. Mech kommer kunna hålla det här och han har vunnit sen minut nummer 1. Ja, och där kommer GG från Tungsten och han får sin 4:e förlust. Stackars Tungsten, jag hade hoppats på att han skulle lyckas med det här faktiskt. Jag höjer det lite på, även om vi ska vara opartiska så... Åh.